Här har jag två personer som bor i samma höghus. Trycket för på vattnet var 400 kilo på bottenvåningen. Hur stort är vätsketrycket, eller vattentrycket 12,5 meter upp i det här höghuset? Så då tittar jag på trycket. Ja, eftersom att jag ska gå uppåt i höghuset så kommer trycket att minska. Så från början så är det 400 kilo Pascal. Sådär. Sedan så minskar det enligt den här formeln, Rå gånger G gånger H. Densiteten på vatten sätter jag till 1000 multiplicerat med 9,82 multiplicerat med 12,5 som är höjdskillnaden här emellan. Och beräknar jag det här så får jag det till 277, 250 och så sen avrundar jag det till tre värdesiffror här så får jag det till 277 kilo Pascal och det är vätsketrycket högre upp i höghuset här. Då.